slutet. Kom, kameraman. Inte så där jättevackert, men betong har vi här och det är stabilt. Men vet du vad? Det är inte så där jättenoga för att det ska flytspacklas här, för vi ska gjuta in en värmekabel på toppen. Då är det nästan att föredra att ha det lite ruggligt. Så att spacklet, vi ska ju spackla på så mycket ungefär. Nu ska vi börja stomma. Det gillar ni på kanalen. Ska jag stomma upp här. Så vi välkomnar tittare till detta nya trevliga fina avsnitt. Ja, det är varmt idag. Det ska bli upp mot 29 grader. Man ska inte gnälla, för stomma är ju snickarens bästa vän. Nu har vi lagt ut syllen. Ni som kommer ihåg hur det såg ut på bilden. Här blir ett fönsterparti hela vägen. Där blir också ett parti, fast inte ett skjutparti utan ett sådant. Vi har ritat ut alla regler vad det ska vara. Här, titta här, grabbar och fiskor. Här blir limträt. Det kommer att vara ett limträ som går här. Så. Ner här. Där blir dubbla stolpar, där blir dubbla stolpar. Limträ som en nockbalk. Så. Sen kommer takstolarna gå åt detta hållet. Här blir nocken, här blir som högst. Här blir 4 meter. Och så går det ner mot 3 meter där. Och så går det ner 3 meter här. Så det är lite specialare. Så nu är det att såga till typ 40 reglar på 2,63. Väggen blir 2,72 från Sylt-Hammarband. Så är det att börja resa till Spanien. Till Spanien. Det är lite tidigt fortfarande. Ja, vi behöver inte till Spanien. Vi är ju i Sverige. När var det du skulle till Spanien? Vi tar där nere. Klev man det eller? Nej. Nej. När var det du skulle till Spanien då? 15 juli. Är du med? Om man hinner fixa pass innan dess. Just det, har du inte pass? Jo, men det har gått ut. Första väggen lagd ner, den ska upp förhoppningsvis. Vi satte vindduken och glesen på direkt. Spar vi tid. Nu ska skiten upp. Vad ska du göra? Varför tog du spikpist? Om du man gör det. Wow. Vad kostar den? Ha? Vad kostar den? 1,2. Du får swisha mig 3000. 1,2, du får swisha mig 3.
är så sjukt varmt idag, K2. Kan du svalka mig? Cool me down. Fångad av en stormvindknapp. Nu ska vi börja med takstolarna och den branta delen ska vara 24 grader och den som är andra 8 grader. Men det får ni se i nästa video. Japp. Vi önskar er alla en trevlig helg. Fast vi ska ju också dra vinnaren. Ja just det ska vi också göra. Vem är där då? Du får skicka över till mig. Okej. Gör en bra övergång nu. No. Dra med handen. Jaha, hur gick det tävlingen då? Det tänkte jag att ni får se vad det blev just nu. Där. Se då. Okej. Är du på? Mm-hmm. Har vägen den här skon nu då? Undrar ni. Det ska ni få reda på snart. För nu kör vi. Tryck inte, men 276 gram. 276 gram väger den. Det var inte så mycket. Har vi någon vinnare? Faze. I den här 2 timmar la du till 6 gram lök i den där skon. Vi får kolla vem som är närmst. Men 276 gram är det. Och jag har räknat alla kommentarer rätt. Som jag tror jag har, så har vi, mina damer och herrar, en bullseye. Vi har en Darius Kalinski, eller något, ursäkta uttalet, som har prickat exakt rätt på 276 gram. Helt sjukt. Alla var jätteduktiga. Men du, Darius, du vinner vinkelslipen från Makita. Kör vi en ny tävling snart, men det gör jag efter jag har 2000 prenumeranter. Så ni som inte prenumererar, gör det. Nu är en och en halv timme kvar till match. Då får vi heja Sverige mot Slovakien. Så syns vi igen om en vecka, om ni vill, vågar och kan. Ha det svinbra till dess. Heja Sverige. All.